på er, nu är det dags för den här videon som jag är så otroligt taggad på. Jag ska äntligen nu ta och gå igenom hela klädkollektionen som jag släpper tillsammans med Naked i morgon. Så den här videon är då reklam för min klädkollektion. Den släpps alltså i morgon den 28 januari. Ni anar inte hur spänd jag är. Jag är så spänd och taggad, det ska bli så kul. Och har du signat upp dig för den här VIP-listan så kommer du få en förtur att handla kollektionen en halvtimme innan alla andra. Och det är alltså klockan 07.00. Men har du inte signat upp dig så kommer du kunna handla kollektionen 07.30 istället. Har du inte signat upp dig, det är inte för sent. Finns länk i beskrivningen. Min klädkollektion, alltså jag är så stolt över den här. Det här är liksom inte en kollektion som jag bara satt mitt namn på och bara, ja, gör ni som ni vill, det blir säkert skitbra. För att jag har lagt tid och mörda i det här verkligen. Det här är min lilla bebis. Vi har jobbat så stenhårt tillsammans, jag och Naked, för att det ska bli så bra som möjligt. Och jag är så nöjd. Och det ska bli så kul nu att visa vad vi har gjort nu under alla dessa månader. Och jag har redan fått så sjukt mycket frågor om hur lång jag är, vilken storlek jag har i allting. Och för att det inte ska bli någon förvirring så kommer det alltid stå varje gång jag visar ett plagg vilken storlek jag har på det, vad plagget heter och hur mycket plagget kostar. Och jag vill även säga att jag är 162 cm lång. Det får jag mycket frågor om. Så att ja, jag är 162 cm lång så ni kan... ja, avgöra utifrån det helt enkelt. Och sen så liksom min tanke för den här kollektionen, det är liksom att färgerna är lite simpelt, det är lite alltså simpla styles, men ändå att det är väldigt snygga plagg med detaljer om ni förstår. Det är mycket beige som jag älskar, det vet ni redan om. Och det är vitt och svart och sen så några andra färger också, men ja, det är väl lite det. Och det är liksom en tidig vår kollektion skulle jag kunna säga. Så ja, vi sätter väl igång. Först ut har vi den här sju snygga basic stickade tröjan. Den här tröjan har liksom en as nice textur i tyget, liksom att det händer någonting, vilket jag tycker ger så mycket till plagget, även om att det är ett så här simpelt plagg. Här ser ni längden och sen jag brukar dra upp den i midjan. Skitsnygg. Jag gillar att det är lite längre i ärmarna. Man kan även dra upp det, det är lite så man känner. Sjukt himla snygg. Grejen är att med sådana här typer av plagg, beroende på vilken typ av fit man vill ha, så kan man gå upp eller gå ner i storlek. Jag valde även att göra den här tröjan i svart också. Jag använder svart väldigt mycket, jag vet att andra gör det också, så att det känns rätt rimligt att ha den här i svart också. Nästa ut har vi dessa cargo pants. Hur snygga? Det är två stycken fickor här uppe. Man har ett knäppe här och sen så är det två stycken så här stora fickor här på sidorna. Jag valde även att göra dessa cargo byxor i den här ljusare mauve färgen, vilket är så fräscht, vårigt, hur snyggt som helst. Så att det är liksom samma princip, det är en knapp här, fickor, så ser det ut där bak, större fickor här på sidorna och sen så att de är så här vida. Alltså jag älskar när det är det. Det är så snyggt. Nästa ut har vi en blus. Jag älskar blusar. Jag tycker att det är ett sånt himla nice plagg att liksom göra en basic outfit lite så här uppiffad om ni förstår. Den är liksom lite större vidare, men att det sen går in här i handleden. De här knapparna, älskar att det är lite brunt på, att det händer någonting. Vi har tre knappar här och jag gillar att ta allting i midjan, så att jag gör lite så här. Men man får avgöra lite själv hur man har det. Här ser det lite wrinkles. Nästa ut har vi den här klänningen. Hur fin. Det är någonting med brunt. Alltså det ger den här alltså känslan av att det är så himla uppiffat och stilrent och classy. Så på den här har vi en mer liksom kantig urringning, vilket jag tycker är så snyggt. Och så har man ett par fina halsband. De kommer ni få se mer av sen, för de är också från kollektionen och mina ringar. Och sen så har vi den här superfina puffsleeven. Älskar det. Och sen så går det liksom tight här på underarmen. Sen får man med ett bälte på klänningen. Och det som är så bra är att bältet sitter inte ihop på klänningen, så man kan ta av det om man inte vill ha det på. Sen ser den ut så här helt enkelt. Hur fin. Älskar längden på den. Jättefin. Här har vi bak. Och sen så gjorde jag även klänningen i svart, för att vi alla älskar ju svart. Och här har jag inte bältet på, så att ni liksom kan se hur det ser ut. Men givetvis, man får med ett bälte. Next up, alltså den finaste stickade tröjan jag har sett. Alltså helt ärligt nu. Den är liksom lite kortare i modellen, älskar jag. Och alltså de här ärmarna. Skoja inte liksom. Det är liksom uppvikt och sen så har den dessa tre knapparna. Den har lite högre krage. Och sen så blir det skitfint om man
ta smycken till. Den är liksom så mjuk och god. Den sticks inte. Alltså inga av de här stickade tröjorna, de sticks inte för 5 mm. Vilket är skitbra. Hata stickade tröjor som sticks. Och här har vi samma tröja fast i en lite mer mörk beige färg. Jag gillar ljus beige, jag gillar mellan beige, jag gillar mörk beige och jag gillar brunt. Alltså ni fattar ju färgen. Wow bara, wow. Och den ser ju liksom likadan ut. Fast den är då mörkare beige. Och nu kommer vi till byxorna som vi alla älskar. Alltså det är ju den perfekta byxan. Jag har på den jämnt och ständigt. Ska jag till affären, då bara slänga på dem. För de är så sköna. Ska jag vara lite upppiffad, sätter jag på dem också. För de är så sköna. Alltså de är så sköna. Och de är så snygga. Perfekta kostymbrallan. Det är ju den här byxan jag pratar om. Det är ett par kostymbyxor som är bootcut. Har en nice knappdetalj här på sidorna, vilket jag tycker gör skitmycket. Det blir asnice då när man har liksom en tröja instoppad, så syns det. Det fickar den fram. Ser ut så här där bak, sitter ju som en smäck. Och sen ser de ut så här ner till. Där då som sagt bootcut, det går liksom tight ner typ till knäna. Och sen går det ut, och sen så är det en lite så här, jag tror att det heter plisserad. Eller nej, nu, don't quote me. Det är liksom en liten, ett streck här, jag tycker det är så snyggt på byxor. Och givetvis finns de i svart också. Ni har ju sett båda de här byxorna på min Instagram. Wow. Jag är den tjejen som har den stilen där jag både kan göra cute, jag kan göra lite mer badass. Och jag gillar speciellt att blanda de stilarna, lite kaxigt och alltså lägga in gulligt i det. Och den här klänningen, alltså det är den finaste klänningen jag förutom har sett i mitt liv. Den är beige, den är vit, alltså det bästa som finns. Alltså bara titta på den här. Alltså det är helt otroligt vad den här är fin. Wow, bara wow. Den här har en urringning och tidigare har jag inte alls varit bekväm i det. Men nu på senaste tiden, I can work that too. Men det är liksom inte den mest extrema urringningen, så jag känner mig fortfarande så här väldigt bekväm. Den har det här lite mer rutmönstret. Jag vet inte riktigt exakt vad det är för material, hur man ska beskriva det. Men det är lite så här tjockare så att det får lite mer exklusivitet. Det känns exklusivt. Så vi har V-ringningen, söm under bröstet. Här har vi lite tajtare på midjan. Vi har alltså världens finaste ärmar. Det går in här med knappar. Alltså jag älskar puff sleeves. Alltså det är så fint. Sen går det ut i en jättefin kjol. Den har lite så här, vad heter det? Sommar här. Ser ut så. Alltså hur fin. Och den har en dragkedja hela där bak. Så att den är skitlätt att komma i. Och jag lyckades dra upp den där dragkedjan helt själv. Applåd till mig. Min besatthet av beige gjorde ju att jag givetvis ville göra en jacka i beige. Och den här har ni dött för. Vilket jag också gör. Alltså jag dör ju för allting. Men alltså den här. Lite extra. Samma sak med mina byxorna. Alltså vad snyggt. Här har vi den. Den snyggaste padded jacket man kan leta efter. Jag har en liten krage. Nice. Det är en dragkedja ända upp här. Lite sömmar som ni ser. Och det jag gillar är ju att längden, den är inte för lång. Den är liksom bara det snyggaste någonsin. Och den är lite så här shiny. Jag vet inte om det syns så bra nu med mina studiolampor, men hur cool att den är fluffig. Riktigt fluffig. Och alltså exakt den här outfiten hade jag på plåtningen. Alltså kolla bara på det här. Hur bra sitter inte den här kjolen? Och den är ju världens snyggaste bruna färg. Så här ser det ut upp till att det är ett knäppe. Och sen så är det en dragkedja. Det är 2 stycken fickor. Det här är liksom den perfekta längden. Sitter som en smäck. Kan inte gå fel med den här. Och såklart har vi den ju i svart också. Kan ju inte gå fel det heller. Helt otroligt snygg. Wow. Alltså den sitter ju helt otroligt. Så fruktansvärt snygg. Alltså förlåt att jag säger det ordet så ofta, men titta bara på det här. Och givetvis är ju det här fake skinn. Alltså, vad tror ni om mig? Sen har vi också den här t-shirten. Alltså det är liksom som en vanlig t-shirt. Jag gillar ju liksom att dra in mina t-shirtar. Och den har liksom ett skitfint print på. Som också är liksom i de här bruna, beige tonerna. Och det man kan göra, det är att dra upp här. Tycker jag är skitsnyggt att göra. Också liksom en nice detalj på t-shirt här. Beroende på vad man vill ha för fit så kan man gå upp eller gå ner i storlek. Den här liksom på mig, den sitter lite tajtare. Vill jag att den ska vara lite mer oversized, då går jag liksom upp en storlek. Och den här t-shirten finns även i den här bruna färgen. Samma fit. Skitsnygg. Kolla till det här med kjolen. Det var inte dumt alltså. Det känns lite kaxigt. Så då tar man på armband och stora örhängen. Alltså
lite såhär en chill festoutfit. Jag älskade verkligen de där stickade puffsleeve-klänningarna så mycket att jag valde att göra två stycken toppar i samma princip, eller vad säger man, i samma fit, samma likare. Jag valde att göra två toppar också. Så först ut har vi den här. Den såg ni i min förra video. Jag älskar verkligen ljusblått. Och det här är liksom en sån här blandning av typ gråblå. Ja, definitionen av gråblå, det är det här. Den är liksom inte för lång om man väljer att ha den över, typ till ett par byxor eller såhär. Den sitter liksom bra och tight runt. Nu är det lite svårt att visa med tanke på att jag har en kjol under. Jag gillar liksom inte när toppar och så är för långa. Och den här toppen finns givetvis i svart också. Next up har vi en jumpsuit. Och grejen att jag tycker typ så här med jumpsuits att det är någonting som jag typ ska sätta på mig vid typ lite festligare tillfälle. Och ett par klackar till det här, då är man hamn. Alltså oj vad snyggt. Så upp till har vi liksom den blusen som jag visade tidigare. Men att det liksom fortsätter till en byxa också. Vi har ett band här i sidan, det kan man ta av om man vill. Man kan knyta det i sidan om man känner för det. Och sen ser jumpsuiten ut så här ned till att det är vida ben. Eller vad säger man, en vid byxa. Har ni sett på den här blusen? Wow, vad den här är liksom elegant, stilren, fräsch. Till de här byxorna, uff vad bra. Upp till har vi liksom en liten krage. Och den knäpps med två knappar där bak. Sen har vi den här designen på bysten med de här väcken, vilket jag tycker är så fint. Att vi har liksom en söm här och att det är tight på midjan, det som är också är nice. Den är inte för lång. Och ärmarna är lite så här genomskinliga och puffiga. Och sen att det går in här vid handleden med två knappar. Och just det, här i sidan så är det en dragkedja ända upp till armhålan. Så att man bör inte vara orolig att knäcka hela blusen när man sätter på sig den. Det är min största rädsla när jag ska sätta på mig en blus. Nästa plagg är en kortärmad stickad topp. Som är i det skönaste materialet någonsin. Så här, jag gillar kragen att den går lite högre upp. Vi har ärmarna som är lite så här puffiga. Och jag har en svart BH under det här. Och den syns inte igenom, så det är ju skitbra. Vi har även den här toppen i beige. Och dessutom i svart. Känns ju rimligt det med. Och den sista blusen för kollektionen är den här skönheten. Det här är den här grå-blå färgen. Som är så fin. Men här har vi blusen. Det är en perfekt längd på ärmarna. Också på själva blusen. Lite söm här så att det får lite puff. Älskar puff alltså. Man kan inte få nog av det. Nästa plagg är en skinnskjorta. Som sagt, jag gillar att blanda cute med lite mer badass. Alltså lite kaxigare liksom. Så här har vi helt enkelt en fake skinnskjorta. Det är två knäppen här. Det är knäppen ända upp till här. Och här har vi längden på skjortan. Det man kan göra är liksom att stoppa in den, man kan knäppa upp och knyta. På shooten på kollektionen så stylade vi den här till den svarta skinnkjolen. Så att det blir typ en skinnklänning. Det var skitsnyggt. Och något jag är taggad på att ha den här till, det är ett par mörkblåa jeans. Det kommer bli snyggt hörni. Och det här är också ett plagg som man kan gå upp och gå ner storlek på beroende på vilken fit man vill ha. Nu ska ni få se den mest perfekta vårkappan. Jag har svårt att hitta snygga kappor, alltså att de sitter bra på mig. Jag vill ändå att den ska vara tight, den ska vara lite längre och att den inte ska vara för lång i ärmarna, för det klarar jag inte av. Det ska liksom sluta vid handleden. Och så vill jag ändå att den ska vara lite så här feminin. Lite så touches på den. Så det var just därför jag skapade den perfekta kappan. Nu ska ni få se. Den har den här kragen. Första knappen börjar här nere. Vilket är standard på en kappa liksom. Ärmarna ser ut så här. Och sen så har den en snygg detalj här med en knapp. Och sen här har vi kappan i sin längd. Ska ni se. Ser ni hur lång den är? Yes, då har vi det. Vi har två fickor här i sidan. Och sen så vi har ett bälte. Men det har jag just nu knäppt här bak. Så vill man inte ha det fram kan man ha det knäppt så snyggt där bak. Men man kan givetvis då ta fram det här bältet och ha fram. Och just det, någonting också med kappan. Att på baksidan på kappan så brukar det vara liksom en slit. Och det är det också på den här. Som ni ser här så finns det en möjlighet till slit. Så att man kan liksom klippa av. För det är liksom en tråd som går här. Så den kan man klippa av. Ifall man vill ha slitten. Vill man inte ha slitten kan man låta det vara så här bara. Nu kommer vi till den näst sista t-shirten för kollektionen. Och det här är en wrapped tee som det heter. Att det alltså går, nu ska ni få se. Att det går wrappat
så här. Det är liksom en skitnice detalj att det händer någonting trots att det är liksom en basic t-shirt. För att få den här effekten så behöver man ju ett sånt här tyg som är väldigt svalligt och alltså lite waterfall effekt typ. Och den sista t-shirten för kollektionen är den här. Nu är den lite skrynklig. Hade behövt stryka den lite, men skitsamma. Basic men stilren. Och jag har då kallat upp ärmen lite, stoppat in i byxan. Skitsnygg. Basic, sjukt fräsch. Riktigt fräsch. Nu har vi bara 4 stycken plagg kvar. Bara. Jag har visat så mycket grejer. Men vi har 4 plagg kvar. Och det är 4 stycken tröjor. Sen ska jag visa er lite smycken. Hur ball är inte den här? Jag har designat den här till typ ett par ljusa jeans i bootcut modell. Den ser ut så här. Och jag fightade rejält för att få den perfekta gråa färgen. Den är liksom inte för mörk. Men inte för ljus. Den är vit här fram och så står det på franska. Och jag kan inte uttala franska, men det står "You make me blush". Cute! Och sen så går den så här i modellen. Jag kommer ta hem den här i en ännu större storlek för att jag vill ha den ännu större. Men det är som sagt, gör vad du känner för. Jag ska ta hem den i en större storlek i alla fall. För att få den ännu mer oversized. Men sjukt snygg i alla fall. Nu har vi den här stickade tröjan. Hur fin! Det är liksom en beige färg, men den är lite kallare. Om ni förstår, om ni jämför med byxan. Att det är en annan typ av beige. Och sen så har den det här mönstret. Eller vad man ska säga. Lite typ vinröd och vit. Och det jag gillar med den här är att den inte är för tjock. Jag är den som liksom tycker att det är lite obehagligt med polo. Men jag vill fortfarande ha det för att det är snyggt. Så därför tycker jag att det är skönt liksom att själva tröjan inte är för tjock. Det är liksom en rejäl krage. Så jag vik ner den. Vill även poängtera. Jag har det största huvudet på planeten. Så kommer jag in i de här plaggen, kommer du göra det med. Så här har vi den helt enkelt. Och återigen, den är inte för lång. För jag gillar ju inte det. Den är perfekt. Och sist ut har vi den här bubble sleeve grovstickade tröjan. Ni ser hur materialet ser ut. Det är liksom grovt, fluffigt. Och här har vi ärmarna på denna. Asnice. Och... ni ser ju liksom mönstret på ärmen. Så himla fint. Och att det går lite tajtare här nere. Och här ser ni längden. Jättefin. Samma sak här bak. Den här som jag har på mig. Denna är i XXS/XS. Alltså den heter så. Och jag kommer även ta hem en större storlek i den här. För att få en annan fit. Och den tröjan har vi även i den här mörkare beige färgen. Så fin! Titta! Alltså ärmarna är jag ju besatt av. Nu ska jag ta och visa er några smycken som vi har i kollektionen. Så först ut har vi ett set med chunky rings. Alltså man kommer få båda de här i samma set. Så vi har den här ringen som är liksom som en kedja som går ända runt. Skitsnygg. Och sen den här chunky ringen som har ett kors på. Sen så kommer det faktiskt ett till set med 3 stycken ringar som heter Mixed Stone Rings. Men jag har inte fått med mig dem hem, tyvärr. Så ni får ta och kika på dem på hemsidan. Jag har den skissade designen på de här som jag kan visa. Det är de här. Så kolla på hemsidan när kollektionen är live om ni är sugen på dem. Så de kommer också i ett set då. Sen så har vi det här halsbandet som har 2 stycken kedjor. Men att det sitter fast liksom i ett och samma där bak. Och detta är lite så här coin vibe på det. Jag älskar såna halsband. Så ni ser där. Och sen den här som är typ lite som en kompass. Och till sist det här. Tredelade halsbandet. Alltså de här sitter inte ihop där bak. Så att jag kan välja att ha det här bara på mig. Eller ha de här 2 på mig. Eller bara det här. Eller bara det här. Alltså ni förstår. Jag kan välja helt själv hur jag vill lägga upp det. Så här ser ni närmare på första halsbandet. Det är lite pärlor på. Andra har en liten guldgrej här. Jag vet inte hur jag ska beskriva det. Och sen ser jag en liten pärla. Så att det hänger liksom ihop fint. Och det tredje som är det längsta har en fjäder på. Det här var allt. Hela min kollektion som släpps imorgon. Åh, vad jag är taggad. Det här ska bli så kul. Jag är så nöjd över varenda plagg, varenda smycke. Det är så fint alltihop. Och jag hoppas verkligen att ni känner efter att ni har sett den här videon att åh, det där vill jag ha, eller det där vill jag ha. Glöm då inte att imorgon släpps den här kollektionen på Naked klockan 07.00. För er som har signat upp er på VIP-listan, har ni inte det så är det 07.30 som gäller. Jag är så taggad på att få se vad ni kommer klicka hem. Ta jättegärna och tagga mig på Insta Story. Och lägger ni upp någon bild på Instagram när ni bär plaggen eller...
smyckena, tagga mig där med. För jag vill verkligen veta vad ni har valt att klicka hem. Det var allt för den här videon. Nu kommer ni inte behöva se mig på ett litet tag. För jag har pratat nog. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!